Tjej och bov, välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi ännu en reagerar på era lagvideo. Och den här videon har ni väntat på ett jävla tag nu. Jag gjorde en under Premier League, eller efter att Premier League Team of the Season var ute. Och jag tänkte att jag skulle göra en mitten av Team of the Season, men jag gjorde aldrig en. Men jag tänker så här, vi gör det nu istället, nu när alla Team of the Seasons har varit ute. Efter att ni har fått era packs, öppnat era packs och weekly rewards och allt sånt skit. Så det ska bli kul att se hur era lag ser ut just nu. Så om ni tycker om den här videon och vill ha mer av såna här, får ni jättegärna tumma upp den. Och så får ni jättegärna subscribe på kanalen, för vi är 40 subs ifrån 20 000 på kanalen. Så droppa en sub. Jag kommer att lägga ut några mer YouTube-videos förrän vi når 20 000 subs. Så om ni vill ha mer videos, prenumerera, för annars blir det inga mer. 20 000 subs, då kommer nästa video, all right? Och jag skämtar fan inte. Prenumerera på min andra kanal också om ni inte har gjort det. Länk till den finns i beskrivningen. Så om ni vill titta på allt annat förutom FIFA eller typ spel och sånt, så har vi länk till den i beskrivningen. Gå in och kolla på den. Det har vi reaction-videos, vi har random shit ska vi lägga upp där. Så droppa en sub på den. Innan vi kör igång den här videon vill jag bara säga, glöm inte att följa mig på Instagram och Twitter, för det är där jag brukar lägga ut att ni ska skicka ner mera lag. Jag tar bara med lag som kommer med på Twitter, så följ med på båda för att ni ska veta när jag lägger ut dem. I alla fall, låt oss köra igång med videon och yes, let's go. All right, som ni ser så la jag ut den här tweeten för typ 8 dagar sedan. Okej, det var ett tag sedan, okej, men jag har inte haft tid att spela in den här videon. Jag har inte pallat helt enkelt. Så jag skrev så här: så nu när alla Team of the Season ligor har varit ute, så vill jag se era upgrades till era lag. Så skicka in era lag till min video. Let's go, alright? Så vi har ändå fått över 100 lag inskickade till mig. Och det är så att jag inte kommer ta med allihopa. Det blir jobbigt och svårt att ta med allihopa. Och den här gången, som vanligt, har jag loggat ut från min Twitter för att kunna... Så att det blir fair att inte bara de jag följer kommer längst upp helt enkelt. Så i alla fall, vi börjar med Vilma. Hon kommer nu skriva fundera på att köpa Sancho. Okej, nej, oh my god, oh shit, jag skulle blockat dig nu, men just nu är jag tyvärr inte inloggad. I alla fall, Bullat kommer in och skriver 4-2-3 in game, tänker köpa Da Costa för ett birthday istället för Hakimi. Han har, all right, hey, det är ett nice lag. Okej, Hakimi, jag tycker du borde köpa Hakimis Team of the Season faktiskt, för jag tror Hakimis Team of the Season är bättre alltså. Så köp in Hakimis stats här. Mbappé går att uppgradera till hans specialkort om du har råd i framtiden. Men FIFA är snart slut, så jag gillar det här laget, det är riktigt nice. Då Renato, Simon, det är ett fint lag alltså. Vi går vidare till nästa. Och vi har ett Premier League lite med hybrid med Brasilien. Jag gillar fan det här laget, för han har två feta icons, riktigt fin målvakt. Du har en tung backlinje. Han kör Tejes på högerback. Och han har skrivit ska skaffa Eder Militao snart. Det var exakt det jag tänkte rekommendera dig. In med Eder Militao här som mittback. För att Eder Militao är en stor upgrade. Richarlison, Jota. Det är ett nice lag alltså, jag gillar det. Henderson går att uppgradera faktiskt, men annars laget nice ut. Nästa lag har vi 4-2-3 in game, skriver han. Oh, Mbappé Team of the Season, wow. Jag tycker du borde uppgradera, vet han, Ben Yedder till en bättre version. Eller typ något annat kort. För att det känns som att Ben Yedder börjar bli lite för off liksom. Okej, om det är hans stats, men hans 86 inform, jag vet inte om den är lika bra fortfarande i de här tiderna liksom, när alla har sjuka lag. Men Neymar, han har Sandro, Blanc, jag gillar backlinjen också. En helt okej målvakt, jag hade hellre kört Ter Stegen, Tots målvakt i mål. Men Mbappé fixar till hela laget ännu mer, det ser mycket mer nice ut med en Mbappé-tot. Så ej, jag tror du har packat honom också. Det är fett nice. Lukas kommer in med detta laget. Han har Makalele Prime Moment. Okej, intressant. För jag har inte sett jättemånga använda det här kortet. Men när jag väl har sett det kortet, så har jag sett att då vet jag att folk har tyckt om honom när de väl använt honom. Men Lukas, du får jättegärna kommentera vad du tycker om han är Makalele i kommentarsfälten. För jag funderar på att testa honom. Så har vi i alla fall Rio Ferdinand. Vi har Eder Militao. Rio Ferdinand går att uppgradera. Jag gillar verkligen inte Rio Ferdinand. Jag tog ut Rio Ferdinand i typ februari. Jag tröttnade på honom jävligt fort, för att han slutade prestera liksom. Benzema, jag hade kört Suarez Tots om jag vore du. Jag vet inte om du har packat honom eller inte, men Suarez Tots är jättemycket bättre än Benzema. Jag har testat båda två och Suarez är miles bättre. Domendy, Crespo, Neymar, Firmino. Annars är laget riktigt bra ut faktiskt, jag gillar det. Fan, alla ni har sjuka lag, så what the... Kolla på det här också, vad är det jag ska säga liksom. Renato Sanchez, han har R9 94, han har... Oh, det här laget är on fire. Jag älskar detta laget, men jag hade kört Neymar guld. Hellre Neymar guld än Di Maria. För jag packade Di Marias röd. Han var riktigt bajs, jag gillade absolut inte honom. Men om du gillar honom, ha kvar honom. Men han har 3 star weakfoot också. Jag är inte big fan av det där. Men Diego Carlos, Tejes, backlinjen ser helt galen ut också. 3 stegen är mål, let's go. Nästa lag har vi... Ja, alltså
Fan, vad är det här för lag ni har? Oh my god, let's go! Jag älskar att se att jag älskar att se grinden ni har gjort på FIFA faktiskt. Som förmodligen allihopa har gjort då, ni som tycker om FIFA och ni som älskar spelet liksom, hur skiten är. I alla fall han har Mahrez, Aguero, Petit, Lucas Moura, Ramos. För nice lag, Zidane 94. Petit kanske går att uppgradera mot Vieira kanske. Vad är det här för någonting? Okej, okay. West Bay Linus. Min link och Visavich som länkar till Alan. Den här länken gillar jag, den här fin länk. Sokrates, jag vet inte varför, men varje gång jag möter Sokrates så har han, han gör sinnessjuka grejer mot mig. Alltså jag vågar inte möta honom längre. Alltså det är fan sjukt. Overmars, Osimhen. Jag vet inte om jag hade kört med Osimhen faktiskt. Han har Coman, Davies, Carlos Chesney, Cancelo, Mahrez. Det är ett nice lag, men det är lite spelare som jag ser här som går att uppgradera. Som Osimhen, som Overmars, som Cancelo kanske också. Kanske Coman till och med också. Men annars gillar jag det här. Alltså det är inget fel med detta laget heller liksom. Nästa lag, han ska spela Attacking FIFA i formation 4-1-3-2. För att jag vill testa något nytt. Militao, Flashback eller Team of the Season Carvajal. Ni ser inte det här, men han har Messi, ni ser hans lag här nu. Han har Ramos, Messi, Vidal. Ja, det är ett nice lag alltså det här också. Men jag vet att det här, Boateng är spelets bästa mittback alltså. Men jag, om jag vore du, skaffa Davis Tots. Det är jättestor skillnad på det här kortet och hans Team of the Season. Hans Team of the Season kan nog vara topp 3 bästa vänsterbackarna på spelet. Om inte topp 2 till och med också. För den här killen är sjuk alltså. Jag hatar att möta honom. Du har Sané. Går att uppgradera också faktiskt. Sané. Nu ser jag att någon har kommenterat. Spela Messi på mitten på 7 kemi och Sané och Mahrez på 10. Jag håller med honom faktiskt. För att hellre är Messi på 7 kemi än att ha Sané och Mahrez på 7 kemi. Så liksom lägg Sané där, Mahrez där och Messi cam, eller center mitt menar jag. Så du får full kemi på dina yttrar också. Nästa lag, Kevin kommer in med R9 Baby, Renato, Osimhen, Petit. Okej, okay. Det är ett fett lag. Jag vill fan prova det där Kevin De Bruyne-kortet. För att varje gång jag tittat på någon som spelar med honom så är han bara helt sjuk. Till och med när jag mött honom har han varit för bra. Jag vill verkligen testa Team of the Year, Kevin De Bruyne. Jag vill verkligen testa honom. För jag vet att han är riktigt fet faktiskt. Så det är en spelare jag hade velat testa. Jag gillar verkligen ingen av de här alltså. Men Van Dijk är bra, Robertson är bra. Det är ett bra lag. Men det är inget lag jag hade spelat med direkt. Jag hade sagt, nästa upgrade för dig är förmodligen Hazard alltså. Vi har Ibzi, my man Ibbe. Som vi kallar han för Ibzi. Vela, röd. R9 som han har packat. Vi har Raj. Vad heter han nu igen? Jag kommer inte ihåg vad han heter. Mertens. Skaffa Mertens. Han är för bra Mertens. Han är sjuk. Du kommer inte ångra dig, Ibbe, tro mig. Mertens cam eller striker. Oh my god. Cam. Kör honom som cam. Sen R9 striker. Oh my god. Du kommer fan inte ångra dig. Och sen, bro, du kan byta dina yttrar om du gillar det. Du kan köra vilken ytter du vill alltså på spelet. Så går att uppgradera också. Den här lilla rottan har Tejes röd. Oh my god. Jag önskar jag hade Tejes röd också. Marquinhos. Jag hade inte kört med Gerard heller. Gerard Prime Moment hade jag inte heller spelat med. Zaha Striker, Pelé Cam, Bergin Left Cam, Rashford Right Cam. Okej. Pelé, nice. Du har fin backlinje också, Grimaldo decent. Alisson, Kanté. Rashford. Vad jag hade sagt med det här. Kanske Bergin alltså, Bergin. Det här är enda svagen jag ser i ett lag. Enda svaga länken som jag ser i ditt lag faktiskt. Och du har ändå 1,1 mille. Så jag hade fan kört en Mahrez Tots där. Och så hade jag uppgraderat Kanté till hans, någon av hans specialkort kanske. Men annars nice lag alltså, som alla andra liksom. Som alla andra som jag har sett hittills har haft jävligt fina lag. Nu när jag kollar på Footbin så kostar De Bruyne Team of the Year 1,5 mille. Det är ett kort kanske jag borde testa. Jag har ändå typ 2,5 mille eller någonting på mitt konto. Jag hade fan borde testa honom alltså. Hans Team of the Season kostar 2,4 mille. Fan, jag borde testa De Bruyne alltså. Borde testa honom. 4-4-2 in-game hos Struggle Prime och 992 också som alternativ. Som alternativ. Jag hade tagit ut Di Maria alltså. Jag gillar verkligen inte Di Maria. In med Neymar guld. Neymar guld är bättre än Di Maria. Opara, let's go. Jag också Opara. Jag borde fan bygga ett lag på Opara. Jag vill också få in Opara i startelvan. För jag älskar Opara på detta spelet. Han är fan sjuk. Han är fett bra. Henderson, Wan-Bissaka. Jag hade kört Neymar.
Och sen så hade jag haft kvar det här laget som den är. Jag gillar det. En nötbeast lag alltså. Fan, alla ni som skickar in era lag har fan för bra lag. Alltså jag vet inte fan vad jag ska säga direkt. Ja, här har vi Mino. Eller Mino som kommer in. Byter in Sancho minut 1. Sancho minut 1. Ja, just det, mot Saint-Maximin. All right, han har röd 99 Ronaldo. Den här jävla ungjäveln alltså. Oh. Elham. Röd 99 Ronaldo. Ja, han har packat Sancho team of the season också som han får in där. Ja, jag vet fan, vad ska jag säga? Ut med Fekir. Det är enda alternativet jag har för dig. Men Fekir till och med är bra. Jag gillar Fekir. Jag gillar Fekir. Jag har fan Fekir på min som super sub också. Jag gillar Fekir alltså. Detta är mitt lag nu. Ska byta sida. Och sen Mimo Robertson packade Messi. Åh, packade Messi. Åh, wow. Ja, byt sida på Messi. In med Mahrez. Och in med Tejes kanske till och med. Jag hade köpt Tejes om jag vore du. In med Tejes till Edin Militao. Skit i Robertson. Kör Messi på höger mitt. Och sen köper du Mahrez på vänster. Nej, ut med Mahrez och kör. Du kan fan ta in Messi. Lägg Kaká som strike. Vet du vad du gör? Lyssna här. Lägg De Jong höger cam. Modric striker. Kaká vänster cam. In med Tejes. In med Neymar. Och in med Messi här. Så Messi får full kemi med De Jong. Och Kaká får full kemi till Neymar. Och Neymar länkar med Tejes. Och Eder Militao länkar också med Tejes. Så det hade jag gjort. Och Suarez är maskin. Suarez är för bra. Ni som inte ser. Ja, ni ser visst. Ja, han har Tagliafico som vänsterback just nu. Så och Messi på vänster mitt. Så hade jag varit du, hade jag kört Messi eller Neymar här, Messi höger mitt. Ja, du fattar vad jag menar liksom. Det hade jag gjort fan, alltså det är ett tips till dig. I alla fall nästa lag är det här. Neymar, Ben Yed, what the f. Vad är det här jag ser? Promise röd, Neymar team of the season, Ben Yedder, oh my god, Mahrez. Ja, jag vet inte fan vad jag ska säga alltså. Jag är fan avundsjuk på din Neymar och Promise. Vet du vad Alvin, jag vet inte ens rata ditt lag. Jag vet inte ens ser ditt lag. Jag vet inte ens vem Lodorio är, sorry. Mot James, 86 in game. Första som ska bort är Piqué mot Diego Carlos. Ja, 100%. Diego Carlos in här. Om du har råd med Team of the Season Ramos. In med Ramos. Hellre Ramos Team of the Season om du har råd. Men Diego Carlos är fan beast. Och sen... Jaha, du byter ut Lodior. Så det är han du byter ut. Fast jag hörde att han är ganska bra. Jag vet inte om jag kan ha fel. Men ja, byt in James kanske, jag har ingen aning. Martinez är fan beast, det vet jag. Men ja, kör på det här. Ser nice ut. Fred går att uppgradera faktiskt. Fred är inte nice. Det är fan januari. Jag scrollar lite random här. Vi tar här. Okej. Okay. First owner alltihop. 4-2-2-2 in game. Alltså, Archibald, du vet att jag inte gillar dig. Du vet vad? Hur är det här first owner? Hur är det här first owner? What? Har du till och med Messi first owner? Mané first owner? De Bruyne? Bro, what? Nah man, vad är det här? Det här är fan fusk. Och sen kolla hans bänk. Han har Opara, Van Bissaka, Kroos, Awar, Depay. Oh my god, Martinez röd. Jag har inte sett någon få Martinez röd. Oh my god. Team of the year. Alisson till och med på bänken. Nah man. What? Såna konton. Ja. Oh, så det är bara speciella konton som får sånt. Alla är obytbara skriver han. Insigne, Delpi. Atal. Ut med Delpi kanske. Delpi. Fast Delpi fixar kemin till ditt lag. Så jag har kvar Delpi kanske. Benzema. Lenglé. Mendy. I. Januari. Bro, FIFA 23 kommer du ut imorgon. 4-2-3-1 in game. Spar just nu för mycket bättre backlinje. Kungen du. Oh my god. Oh, vad är det här jag ser? Oh nej. Walter. Vad gör du med 91 Insigne? Vad gör du med Young fortfarande? Vad gör du med den här backlinjen och målvakten fortfarande? Oh nej. Oh god. Oh nej Walter. Vad gör du Walter? I alla fall var nästa lag. Vad är det här för röda? 99 De Bruyne och 96 Ramos och Robertson. Nice, let's go. Ut med han, ful kille. Riktigt ful kille. Ut med Bron. In med Ter Stegen i mål. Eller du kanske behöver kemin.
Hinner med 30 stegen. Bror, har inte den här FIFA-appen så behöver du göra footbean. Love from Momo. Hey my man, Momo. Han har Messi, Suarez beast. Han har nice backlinje. Fint mitt litt, mannen. Aj. Nej. Det här är en spelare måste ut. Ut nu. Nope. Melker. Simon. Osimhen. André. Moreno. Moreno måste ut. Osimhen måste ut. In med Tots Osimhen om du kan. För jag tror inte han är så dyr. Men Di Carlos. Ramos regulerar att han byter in-game. Ramos och Mendy. Så nice ut. Men Moreno måste fan ut. Han kan inte vara kvar. Bror. Det är september, bror. Oh, det här ser intressant ut. Ludvig. 99 Ronaldo. Cruyff. Ah, oh, wow. Okej, ut med Di Maria. Varför säger jag så många Di Maria för? Ja, Di Maria är inte bra, boys. Okej? Di Maria är en ful kille. Så jag har tagit ut Di Maria, helt ärligt. Ut med Di Maria. Vi kan ta in en Messi. Jag har ingen aning. Det rör Di Maria, I know. Men det är inget jag hade spelat med. Jag håller mig borta från det där. Han gick rakt in i en SPC. Men laget annars ser fan för jävligt bra ut. Alltså för helvetes bra ut. What the fuck? Neymar och Ronaldo i samma lag. Och Cruyff. Då kan du inte, vad är det för disrespect? Du disrespektar Cruyff, Ronaldo och Neymar genom att ha Di Maria bredvid dem. Du kan ta Di Maria bredvid dem. In med Messi typ eller någonting, in med The Goat. I alla fall nästa lag, Mané. Ooh, wow. Rör 99 Messi. Oh my god, jag är så avsjuk på det där. Please stop. This is so fucking nice ut. Nästa, oh my god. Har du på riktigt nästa i det här laget? Oh no. Bror, så behov av kemi är du ändå inte. In med Ramos SPC. Eller in med Varane. Eller in med Piquetot. Vad som helst, please. Utman. Aj, där gjorde det ont i hjärtat. Nästa lag, Kaká, Richard, oh, Mertens, länken till Alan, let's go. Upamecano, Davies, Van Dijk, Arnold, Alisson, Makalele, Aguero, Richard. För bra lag. Trent över Wan-Bissaka skriver han, helt rätt Sebbe, helt rätt. Kasta Wan-Bissaka. Trent, beast. Davies, beast. Aguero, beast. Du har fett nice lag alltså, riktigt fint lag. William också, samlat till Davies, team of the season, vänsterback. Helt rätt, Davies, in med Davies. Coutinho är fan sjukt bra också. Di Maria. Varför har alla Di Maria för? Varför har alla Di Maria? Okej. Okay. Han har Sandro. Han har Mbappé. Ni ser laget. Jag hade tagit ut din, vad heter det? Han här. Alberto. Vet du fan om han är nice. Eller, ja, jag hade tagit ut han här också. Vänta, vad gör han där? 88. Oh nej, säg inte att du är 88. Vem fan gör 88? What? Alla är first owner, jag kör 4-1. Alla first owner, nice. Ut med av Serbi också. Ut med Serbi och ut med Alberto hade jag sagt. Nytt lag. Oh, jag gillar det här. Det här ser nice ut. Det här ser riktigt fint ut. Son, Lucas Moura, Suarez är beast. Davies. Jag tycker mer personer av er borde testa Suarez. Jag ser att många, när jag börjat använda Suarez och snackat om honom och visat hur bra han är. Det är många som jag har sett börja uppgradera till Suarez och testa honom. Jag rekommenderar allihopa att testa Suarez åtminstone typ en draft eller i Weekend League eller whatever ni. Om ni ändå har coins eller om ni har coins över och vill testa något nytt, ha kul med spelet, testa Suarez, han är fan maskin alltså. Många utav er har för bra lag för mig att ens säga någonting. Den där kan säga, nice lag. Till exempel det här, vad är det du ska upp? Det är för bra lag. I alla fall sista laget för den här videon har vi Erik. Vi har Havertz, Lineker. Vad är det här? Vem är han här ens? Jag hade inte kört med honom. Vi har Kimmich, Davies, Boateng, Mukiele menar jag. Zambrotta, Rashford, Sommer. All right, Sommer går upp, går och snackar, diskutera. Jag hade skaffat Neuer. Och sen Rashford, Davies, laget ser bra ut. Men han här måste också ut. Jag vet inte ens vem han är. Någon ägg, någonting. I alla fall, jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att droppa en like och subscribe till den här kanalen. Som sagt, jag kommer inte lägga upp den enda video förrän vi når 20 000 subs. Så 40 eller någonting, 40-50 subs kvar. Jag tror det är 40 subs till, så prenumerera på kanalen, se till dina kompisar att prenumerera. Så ska vi nå 20 000 subs. I alla fall, prenumerera på min andra kanal också om ni inte har gjort det. Länk till den finns i beskrivningen. Så om ni vill titta på allt annat förutom FIFA eller typ spel och sånt, så har vi länk till den i beskrivningen. Gå in och kolla på den. Vi har reaction videos, vi har random shit ska vi lägga upp där. Så droppa en sub på den. I alla fall, tack så jättemycket för att ni har kollat. Ni får se bra, ses vi igen i nästa video. Ha det!